Är du mellan 8 och 15 år? Ta en penna. Och skriv den bästa svenska sångtext du kan. 10 utvalda låtar får tävla i TV4 den 19 november. Skynda dig! Senast den 11 juni måste vi ha din sångtext. Posta ditt bidrag till Barn 2000, Rädda Barnen, 10988 Stockholm. Eller mejla till barn2000@rb.se. Det är dags för actionfyllda söndagkvällar i TV4. De har alla pojkars drömjobb. De riskerar sina liv varje dag. De är hjältarna alla litar på. Möt John, Albert, Jeff och de andra i den brittiska dramaserien London brinner. Säsongstart på söndag klockan 7 i TV4. De är Askungen och prinsen som får varann. När årtusendets sista stora sagobröllop står för dörren. You are pretty nervous though, by the way. No, not yet, I will be. I'm sure I will be. I'm excited. Den 19 juni äktar prins Edward sin Sophie Rhys-Jones. I mean, there's no such thing as a private wedding, but I hope that it will be predominantly a family wedding. Följ med till England i en dokumentär om förberedelserna inför ett kungligt bröllop. Måndag 10:15. I TV4.